Tillbaka oss. Det här får man inte heller ta av vinkelnärheten, men det är så snyggt. Ja, det är så fint. Mm. Vart är det någonstans egentligen? Ja, jag ser det där. Det finns några sådana jättestora träd. Jag har inte kvar den. Gick sönder. Men vadå Nomi Nomi? Det är väl du som är Nomi Nomi då? Kolla. Men du, är du säker på att du vet vart du la byxorna? Ja.